Hi everyone and welcome back to Songs utan art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. Today we are back with a conversation in the blue sofa together with artist Gerd Göran, 103 years old. So, welcome. Ja du, vad ska vi ta för ämne idag? Ja, vad tycker du, Annika? Jag tycker det är spännande hur du förhåller dig till ditt åldrande. Ja, hur tänker du då? Nej, men jag tänker så här, du är nu 103. Du har tack och lov inte ont någonstans direkt, men du har ju nästan mist din syn med makuladegeneration. Du hör väldigt mycket sämre. Men jag har aldrig hört dig klaga över det på något sätt. Ja, jag vet inte. Jag har alltid varit så där att jag måste hitta på någonting så att jag kommer i en glädje eller i en harmoni med mig själv. Försöka det. Men hur gör du då? För jag tänker så här, du är en konstnär som har levt liksom med din syn. Och så har du gradvis tappat bort den. Och ändå så bara fortsätter du i glädje på något sätt. Ja, men då kan man ju tänka på när det var slut med att kunna gå ut och måla med oljefärg som jag älskade att göra. Men då fick jag ju ändra på det här och vara inne och ta en ny färg, akryl som hade stora burkar där man såg färgen och jag kunde fortsätta. Men jag kände som det tog ungefär 5 år innan jag hade kommit in i att jobba naturligt eller känna att det var bra för mig. Alltså. Men så att det kan väl vara ett exempel på att jag försöker att förändra så att jag kan ändå fortsätta på mitt sätt. Men jag kommer tillbaka igen jag kommer ihåg när du märkte din makuladegeneration första gången. För då började det komma en svart prick mitt i ditt synfält. Och då hade man ju, om jag tänker, då hade man ju kunnat verkligen sätta sig ner och gråta över alltihopa. Men vad gjorde du? Du startade en serie, du började måla din fläck. Ja, den ändrade sig på olika sätt och blev så småningom lite större. Jag ska måla av den där för varje gång jag ser. Man kanske tog den var 14:e dag och såg om det var någon skillnad. Och då målade jag upp det på duk. Nej, akvarell. Nej, jag målade akvarell. Det finns 20 akvareller. Oj! Ja. Ja, nej men det blev ju alla de former. Men jag tycker det där är väldigt intressant, för jag tror att det handlar om en livsinställning. En inställning till livet. Vad tror du? Ja, att inte ge upp kanske. Men jag vill inte hindras. Nej, men vad är det där? Skulle vi kunna fundera lite på vad är det som gör att... Vad är den där framåtdriften för någonting? Det är den där uppfinnarlusten att komma på någonting så att jag kan behålla min glädje, kan behålla min lust. Så det handlar om att tycka om det då som är det negativa, eller? Ja, att inte låta det ta överhanden. Utan hitta en möjlighet att klara av det. Så att jag inte blir ledsen utan jag kan ta det. För att det värsta som hände mig, om nu ska man berätta om det. Det var ju när jag hade fått ett implantage med mina tänder och det var både en dyrbar och lång historia.
och plötsligt hände någonting som gör att, för man fick inte vara någon stenkross precis, men en gång blev jag det. Alltså det betyder att du bet sönder det där. Till. Ja. Men då var det någon som sa någonting som gjorde mig så upprörd. Så jag bet till, och det var nog för att så småningom gick allt om intet. Den läkaren som hade opererat in det hela grät faktiskt. När han stod och fick plocka bort, och då kände jag mig att jag var i en otroligt förfärlig situation i alla fall. Och vad gjorde du då? Ja... Först kommer jag ihåg, mamma, du låg där och hade ont och broderade munnar som du skulle kunna ha framför munnen så att man skulle se. Ja, när jag låg på min dödsbädd, då skulle det inte vara så här. För att mista sina egna tänder var ju förfärligt. Och vad jag såg för mig, detta var sorgligt på min dödsbädd, var insjunken. Så jag började sy munnar som jag skulle passa min haka, och jag skulle lägga över där. Och jag tror jag har dem i en låda. Jag tror de ligger i en låda. Men du gjorde också någonting mer sen. Med dina tänder, dina löständer. Ja, då bestämde jag mig för att jag skulle inte låta mig bli nedslagen, utan jag klappade dem och blev vän med dem och tänkte jag ska bara vara tacksam att jag har dem. Och jag lyckades med det. Jag har aldrig låtit mig vara ledsen, utan det har gått bra. Ja, men du är väl ledsen ibland också? Det är klart att jag är. Men jag vill inte vara det för länge. Jag vill jag vill komma ur min ledsenhet och hitta nya sätt. För jag vill försöka behålla den där känslan av att vakna med glädje på morgonen. Mamma, det är verkligen någonting jag vill ta med mig från dig och lära mig av dig. Och jag tycker det är så häftigt nu när du inte kan måla, så väver du och du virkar och du hittar på. Och du säger ibland, som häromkvällen när det var norrsken, så vet ju jag att du kan inte se det. Men du vill egentligen fara ut genom dörren och titta på det där. Ja, jag glömmer i hastigheten bort att jag ser nog inte det här. Men känslan av, oj, det är norrsken, jag måste ut och titta. Den känslan är helt sann då. Aj, ja, det ser ju inte. Det jag tycker mig höra, det är att det är en attityd till livet som man också väljer faktiskt. Ja, jag vet allt gånger där jag kryper under täcket, men det blir jag inte så länge, för det håller inte. Jag hittar något sätt att ta mig upp i alla fall. Ja, jag tror att det är dags att sluta nu faktiskt. Alltså det här får bara räcka. Ja, jag tror att det räcker mer än nog. Ja, tycker du att vi har... Ja, vi har sagt många bra saker här. Vi har det så att det räcker. Och du får ihop det här. Ja. So, thank you for being with us today, and if you want to, you can subscribe to our newsletter. If you go down there and click on the link, you can subscribe there, and we'll be back next week. So, bye. Bye.